Nu kör vi. Ja. En väldigt viktig aspekt när det gäller att förstå hur Jesus uppenbarar vem Gud är och hur Gud är kan vi hitta i första Timoteusbrevet 1, där det står att Jesus är vårt hopp. Och i Kolosserbrevet 1 står det att han är härlighetens hopp. Och han uppenbarar vem Gud är och hur Gud är i och med att Gud är hoppets Gud. Står det i Romarbrevet 15. Det finns massvis med uppmaningar i gamla testamentet om hur vi ska hoppas på Herren. Och hoppet är oerhört centralt i Bibeln. Paulus skriver ju att det är tro och kärlek. En två. Tryck upp. Ska jag börja om? Nej. Och Paulus skriver att det är tro, hopp och kärlek som består. Och hoppet återkommer om och om igen som något oerhört centralt. Och jag har länge undrat vad hoppet egentligen står för. Jag har sett det som ett ganska flummigt begrepp som används i Bibeln som någonting bra som har med Gud att göra. Men faktum är att det är något väldigt konkret. Om man kollar i Nya Testamentet så används det nästan uteslutande om himlen och det eviga livet. Hoppet som Jesus uppenbarar som han är handlar om att vi är odödliga, att vi har evigt liv. Kan ni ge några exempel? Till exempel från Titusbrevet 3. Ni behöver inte slå upp där. Det står att frälsningen skedde för att vi skulle stå rättfärdiga genom hans nåd och som vårt hopp är bli arvingar till det eviga livet. Och i Apostlagärningarna 23 så skriver Paulus: när jag nu står inför rätta är det på grund av hoppet om de dödas uppståndelse. Och i första Petrusbrevet kapitel 1 så står det: välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. I sin stora barmhärtighet har han genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda fött oss på nytt till ett levande hopp, till ett arv som aldrig kan förstöras, fläckas eller vissna och som är förvarat åt er i himlen. Det är genom Jesu uppståndelse som vi kommer uppstå. Att vi firar Jesu uppståndelse är inte bara att han lever och är verksam, utan att det är ett tecken på vad vi kommer få uppleva. Och vi kommer få ett arv i himlen. När vi dör så kommer vi få en skatt som är så otroligt mycket större än vi kan fatta. Och det är bara möjligt genom Jesus. För det är det här evangeliet handlar om. Det här är det absolut centrala i kyrkans förkunnelse, att Jesus har gett oss evigt liv. För alla människor är syndare. Alla människor förtjänar helvetet. Det står i Romarbrevet 6 att syndens lön är döden. Men Gud blir människa. Gud är syndfri. Gud kan inte göra det onda. Och när Jesus kommer som människa så är han den enda som inte förtjänar att dö. Han är den enda som förtjänar det eviga livet. Men han dör på korset för oss. Om vi ger våra liv till honom, om vi tar och ger honom våra synder och lägger dem på korset, så kommer vi få det eviga livet. Och Jesus uppenbarar vem Gud är och hur Gud är, i och med att Gud är livet självt. Han är själva varat. När han har skapat oss så får vi ta del av den existens som han utgör. Han är evig, han är kärleksfull, han är barmhärtig, han är förlåtande. Och allt det här uppenbarar Jesus när han ger oss evigt liv. Och hoppet om det eviga livet, det är något som ger en stabilitet och trygghet här på jordelivet som inget annat kan ge.
I Hebreerbrevet 6, verserna 19-20, så står det så här. I det hopp vi äger har vi ett tryggt och säkert själens ankare som når innanför förlåten. Dit Jesus för vår skull gick in och öppnade vägen för oss när han blev överste präst för evigt. I Hebreerbrevet så är det 1000 referenser i Gamla testamentet hela tiden. Här handlar det om att Jesus är överste präst. Överste prästen frambar ett syndoffer en gång varje år för judarnas synder. Och då gick han in i det allra heligaste i templet. Och där fanns de 10 budorden och andra riktigt heliga saker. Och dit fick han bara gå in en enda gång. Och det som skilde det allra heligaste från resten av templet och resten av världen var ett stort förhänge som i den här bibelöversättningen kallas för förlåten. Och det som hände när Jesus stod på korset var att förlåten bokstavligen brast mitt itu. Och det fanns inte längre någon vägg mellan Gud och människa. Och det är det vi ser här i Hebreerbrevet. Att hoppet är ett ankare. Det där är från bilden om hoppet som ankare kommer ifrån. Det är ett ankare som finns i det allra heligaste. I himlen. Oavsett hur mycket det stormar på jordelivets hav, så har vi alltid det hoppet. Vi är alltid sammanbundna i himlen. Tack vare att Jesus offrade sig själv som överste präst. För ett offer mer värt än något annat. För att han är syndfri.